Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här kommer 5 snabba minuter om kunskapskrav och monstermatriser eller hur jag omsätter kursplaner i bedömning i min matteundervisning. Jag kan tillägga att jag har varit lärare i ungefär 2 månader så jag gör inte anspråk på att ha liksom välbeprövade metoder. Så jag lyssnar mycket gärna på tankar och förslag och kommentarer och sånt här från folk som har varit lärare längre eller de som inte varit lärare alls för den delen. Jag vill lära mig från alla för att se om jag kan lyckas med det. Så, när jag har jobbat med det här så har jag liksom frågat mig hur kan jag bedöma elevernas kunskaper i matteundervisningen? Och det jag gjorde först var att jag tittade på kunskapskraven i kursplanen förstås, inte helt överraskande. Och läste och tänkte och försökte omformulera de här så att jag kan förstå själv vad det handlar om egentligen. Och vi ska se vad det ledde till. Jag har ett dokument här. Jag skrev om de här kunskapskraven till punktform i så enkelt språk jag kunde egentligen. Delade upp dem i de 7 olika förmågorna. Begrepp, procedurer, matematiska problem och så vidare. Och liksom säger, det här är det som krävs för procedurer på E-nivå. På C-nivå krävs det dessutom det här. Jag försökte skala ner det här så mycket som möjligt utan att förlora någonting som var viktigt. Jag omtolkade 3 stycken begrepp eller 3 stycken av förmågorna. Det som kallas för resonemang kallar jag för redovisning istället för jag tycker att det känns mycket tydligare. Kommunikation har blivit mattespråk, egentligen mattenotation eller sådär matematisk notation men mattespråk är lättare. Relevans har jag förvandlat till nytta. Och så gjorde jag liksom förenklade kunskapskrav utifrån det. I det här arbetet så upptäckte jag att det finns någonting som heter centrala begrepp och det finns någonting som heter procedurer och standarduppgifter i kunskapskraven. Och jag jobbade lite grann med dem för att se liksom, vad är det för centrala begrepp och vad är det för procedurer och standarduppgifter som ingår i de här kurserna som jag håller. Vi ska se. Här har vi ett dokument för, eller en matris för matte 1C. Det här är inte den riktiga matrisen, men en lista för matte 1C. Så har jag listat här, liksom gått igenom och kollat vad är det för begrepp som ingår i kursen. Så har jag delat upp dem i essentiella begrepp, de som är viktiga som man liksom ska kunna efter kursens slut. Och så finns det andra begrepp som jag tycker inte är lika viktiga, men ingår i kursen ändå. Gjorde samma sak med procedurer eller standardproblem. Standarduppgifter borde det stå här faktiskt. Och då finns det ganska många, jag har grupperat dem efter hur de här är samman. Ganska mycket grejer. Och sen så har jag då andra procedurer, de som inte är essentiella här nedanför. Rätt mycket på det viset. Och sen har jag konkretiserat alla de här kunskapskraven till bitar som är så tydliga och enkla att man kan bedöma och godkänna var och en för sig. Och det har jag också gjort i det här dokumentet här borta. Om man scrollar jättelångt ner. Så kan det till exempel stå så här. Vi ska se. Procedurer och standarduppgifter. Så har jag sagt att för E-nivå så krävs det att du hanterar alla essentiella procedurer med viss säkerhet. Då kan man fråga sig vad viss säkerhet är. Så har jag skrivit lite kommentarer och grejer här. För det här har delat ut till elever också. Så de kan se vad som gäller. På C-nivå så ska man kunna alla essentiella procedurer med säkerhet istället för viss säkerhet. Och sen ska man ha 75% av alla procedurer har jag tänkt. Just försökt göra det här så konkret som möjligt. Så. Sen då. Okej. Har vi kollat på exemplen redan. Sen har jag förvandlat det här till en megametris. Som jag kopierar och delar med varje elev. Så jag har liksom små bitar som jag kan bedöma var en för sig. Och sen gör jag det. Då ska vi se. Då blir det så här. Här är ett exempel på en elevmatris då. Standarduppgifter, procedurer. Det finns massor med rutor här. När man visar kunskaper så gör jag det grönt. Och så vidare. Och så finns det standarduppgifter. E-nivå, C-nivå, A-nivå. Begreppsförståelse, E-nivå. C-nivå är ganska radikalt. Jag har strukit kraven på A-nivå. För jag tyckte att jag kunde inte formulera det på ett tydligt sätt för mig själv ens. Och då kan jag inte riktigt utgå från det i bedömning. Sorry, Skolverket. Sådär. Var är vi någonstans? Här är vi. Hur jobbar jag med det här då? Jo, när jag bedömer saker på prov eller med läxförhör eller
sådär, när jag förväntar mig, eller det ges ett tydligt tillfälle för eleverna att visa vad de kan, då fetstilar jag det här i matrisen. Vi kan se, här finns det då ett antal saker som är fetstilade. Och då kan elever se, kolla, jag har haft möjlighet att visa det här, men jag har missat det. Och det kan vara användbart. Vi ska se. Gröna rutorna är elever förtjänar. På prov, läx, förhör. Jag har nästan slutat jobba med prov. Det är för att spara tid. Men det funkar rätt bra ändå. Men när de förtjänar i klassrummet, på läxförhör, på andra saker, när de säger smarta saker. När jag ser att det fungerar bra för dem, när de jobbar på Khan Academy som jag använder, så kan jag se att nu kan de här lösa sig. Andra gradsekvationer eller något. Så får man en grön ruta för det. Och när jag vill och behöver så kan jag skriva kommentarer här också. Inne i matrisen. För att komma ihåg saker. Och det kan vara fiffigt för mig själv eller för eleven. Fördelar med det här. Det verkar som att eleverna gillar de här matriserna. De verkar gilla den här överlag. De flesta verkar gilla den här feedbacken på prov till exempel bättre än att få poäng. Och betygsgränser och så. Jag och eleverna kan se vad som saknas kunskapsmässigt. Jag själv, det här är faktiskt rätt intressant. Jag ser vad som saknas i både undervisning och prov och bedömningar. För det... Jag har upptäckt att jag till exempel har varit dålig på att kolla saker på A-nivå. Eleverna har fått dåligt med möjligheter för det. Jag kan göra riktiga bedömningar även utanför prov. Visar elever kunskaper på lektionen, då säger någonting som liksom gör att jag förstår att den här eleven vet vad en funktion är på en rätt så djup nivå. Så kan jag markera det i matrisen och liksom ha det i mitt betygsunderlag. Det här tycker jag är jättekul. Jag kan bedöma även extra svaga och starka prestationer på ett meningsfullt sätt. Jag hade en elev som skrev ett prov som det fanns poäng på. Och det var typ 2 poäng eller någonting sånt. Som den här eleven lyckades få ihop. Svarade på 3 frågor. 2, en av dem var fel. Men det som eleven faktiskt visar att eleven kan jag markera i den här matrisen. Det var jätteroligt. Likadant på något läxförhör så var det en elev som gjorde en jätteelegant lösning och utvärderade och liksom hade ett resonemang kring det hela. Och då kunde jag markera extra rutor i matrisen för att säga, nu har du liksom generaliserat det här, gjort någon form av generell analys av ett samband här. Och det kan jag bedöma ha i mitt betygsunderlag också. Jättekul. Sen finns det vissa andra tekniska fördelar. Historik i den här matrisen finns bara att jag kan gå tillbaka och se hur det såg ut för en månad sedan. Och när ändringar gjordes. Det finns möjlighet för elever att få mail när det sker ändringar. Så att de ser liksom att det händer saker där. Och det är kul. Nackdelar finns det också. Det är svårt att ändra i matriserna när de väl är på plats. Jag har då 32 stycken matriser för en av mina klasser. I de andra 2 så är det typ 50 totalt. Och jag kan inte ändra strukturen i matrisen på ett bra vis ännu. Jag liksom latchar lite grann med tekniska verktyg så jag kan få det att funka, men det är svårt att ändra på det. Och jag upptäckte att jag vill göra ändringar i matriserna för att jag lär mig bättre hur de fungerar och inte fungerar. Men det är svårt att göra det när man väl har dem på plats. Sen har jag inte heller diskuterat de här kriterierna jag använder, eller matriserna jag använder med andra lärare ännu. Vilket betyder att de är ganska shaky. Jag vill hellre ha säkra, bra underlag liksom. Men jag har inte det än. Det är en process som går framåt. Sen är det förstås en del jobb i engångskostnad med att bygga upp de här matriserna. Eller att ha underlaget. Veta hur matrisen ska se ut. Och det är en kostnad jag har tagit. Och jag känner att jag sparar in det. Det är jätteskönt förstås. Och det var det typ. Nu, det här var ju lite mer än 5 minuter. Det var typ 9 minuter. Men jag hoppas att vi kan ha tid för tankar och frågor ändå.